silence. Under tiden ni väntar så är det så här att vi har hört mycket gott om OS-byn uppe där deltagarna är med och sover och spenderar sin fritid. Precis, och det var mycket man kunde göra där igår. Och vi kommer få ha en längre intervju senare under föreställningen med en som har stenkoll, kan man säga. Precis. Och nu kan vi se att Merciful Silence snart är redo. Nu! Tack så mycket! Tack så mycket!